BFL war, Andalan Juniorer, yeah, and deras förening minskade vid en ny säsong från 52% till 40% och har storvärdeminskningen i procentenheter. Så får vi vara 52% subtraherar med 40%. Skillnaden är 12 procentenheter. Okej. B. I procent så vi ska titta på förändringen. Den här. Så förändringen är skillnaden. Så har vi 12 redan där. Dividerat med det gamla värdet. Eller 52. Så 12 dividerat med 52. Det är 0,23. 0,231 kanske. Cirka 23,1%. Eller vad ni kan göra är förändringsfaktor är lika med det nya värdet som är 40 dividerat med det gamla värdet som är 52. Så har vi 40 dividerat med 52. Så har vi 0,769 eller 76,9%. Då minskningen här är min minskning. Så minskningen blir 100%. Så det är 76,9%. Så får vi 23,1%. Samma sak som vi fick först i när vi räknade det här. Minskning. Så.